förutsättningarna nu här för det jag ska göra. Så jag kollar den där eftergiften som vi kollade med den här andra hästen. Han spårar, vilket han gör där. Där. Att rida öppna sen, det är egentligen samma sak, det är bara att man byter linje. Du kan följa fyrkanten och så gå över på den motsatta långsidan lite längre upp. Sen där någonstans vid E kan du lägga en boll. Erik. En boll som motsvarar ungefär den böjning du vill ha i öppnan. Och det är då en boll ungefär 6 meter i diameter. Vill jag ha en lite blygsammare öppnad kan jag rida en 8 meters boll. Och då ser jag ju till att jag har inre bok, yttre bak och kontroll. Kan ta ett varv till på det. Det enda Cecilia behöver göra sen det är att påbörja den där. Jag tycker inte han. Ja, jag vill ha sån där högerboken. Där ser ni en över höger fram som han inte har riktigt loss i för länge. Där ska alltså höger fram förbi vänster. Då släpper han igenom sen. Ja, där ser ni han bromsar med högra frambenet. Cecilia backar inte nu utan det är han som gör. Och det är därför han får fortsätta. Hon backar inte själv nu. Börjar lite grann. Bort på handen helt. Ja. Och så undan. Han kan gå fram för när han går runt. Där ja. Nu kan han gå tillbaka till honom. Där demonstrerar han väldigt tydligt att den här högra bogen den var inte riktigt glas. Och som sa vi i det där läget är det inte lyckan som backar utan det är hästen som får emot poängen. Man gör det till han har accepterat det. Man gör ingenting fel. Ingen idé att få dem i det där läget. Det där är de blockerade. Ett varv till. Det är bra. Sen behöver Cecilia, han ska inte gå 2 varv håll tydligen. Ja, bara vänta från vägen. Ställ dig till vänster så kommer du bort från vägen. Här uppe. Kan du titta på vad mer är då? Så. Och då får vi arbeta loss det här högerbogen på den innan vi går vidare. Så när vi känner här att han har släppt igenom tillräckligt lägre utan volten igen. Gör det 8 meter ungefär. Det är bra. Lägg den redan där uppe. Då kan vi byta varv och ta ett annat först. Han inte låser sig där. Han gör det sen.